Fridens vet jag. Stolpa in. Haka på. Skokloster slott, inget kajk och hak. Det här är sjukket till bredden. Häng med och spana in barren. Flukta in macklingarna på tapeten. Stadiga grejer. Skulle du bäckna dem rakar du inte in en stuvbit med flis. Det här bälla snubbigt. Men så är de läbbans raspiga också. Vi drar vidare. Spana in tjommen här. Skarp va? Han har hyvlat pligen utom pröjsan då förstås. Drar sig på havremoppen som en riktig stridis. Och kolla, nagelpetan full med palt. Och knycklo på kistan. Han gängar sig, ska du veta. Med bruden här. Där, kolla. En Fritz. Det här är stomman och stabben i familjen. De kirrar barren här och drog upp 11 kottar. Här är du, 11 kaggar. Vilket gäng. Men förr i världen, ja det var taskigt läge att bli kryckig. Benskarvan var inte mycket att hänga i granen. Alla utom tre av knoddarna mula före päronen. Som han här. Här. Kort, flukta in. Hannibal. Bängigt. Ja, man risar ihop liksom. Släng en glaring här. Inte så pjåkigt va? Det var här de krubbarna polarna var över. Till 100 med macklingar och andra bitar. Rubbet. Balluns va? Ja, du hajar. Och lyset sen. Det är kanonskarpt det där. Och det var det då med. Karbisen pekar fullt. En annan måste rycka innan hövdingen hojtar. Are kanoners, vi dimper på igen. Lovar. Tja.